Välkomna till presskonferens efter matchen Oskarshamn-Örebro. Oskarshamn vinner med 3-2 efter straffar. Vi börjar med de här gästerna. Varsågod Niklas. Jag tycker på det stora hela är ganska nöjd med vår prestation. Det är en jämn och tät match och när man möter Oskarshamn ser matchen ut på ett speciellt sätt tycker jag. Jag tycker ändå vi anammar det på ett bra sätt. Tycker kanske lite för dåligt spel med pucken i första perioden. Vi bjuder på lite för många spelvändningar för att man ska vara riktigt nöjd. Och de har några bra lägen och så gör de sitt mål också på en ingång och där vi tappar lite spelare i mittzon. Så tycker jag kanske lite att vi... jag hade önskat att vi hade lite bättre disciplin. Jag tycker vi drar på oss någon för mycket utvisning för att man ska kunna slå oss. De är ruskigt giftiga i powerplay. Däremot tycker jag att vårat 3-4 är riktigt bra på slutet. De spelar runt men jag tycker ändå vi är kalla och spelar i position. En tät ramning som vi drog kortaste strået idag. Vi har vunnit rätt många sådana här matcher på sista tiden och till slut så åker man dit. Men godkänd prestation från våra sida tycker jag. Vad säger du Martin? Men jag tycker vi väl kommer ut ganska okej. Bra fart, spelar lite fysiskt så där. Första perioden började en jämn match, jag håller med. Det är jämnt, egentligen alla perioderna är ganska jämna. Står och väger, jag tycker inte att det är något vidare liksom bra puckspel från något håll om jag ska vara ärlig, utan att bestämma hur bra Örebro vi spelar. Men det blir lite slarvigt och lite turnovers och lite sådär. Det börjar, men samtidigt är det inte så många stora chanser i matchen, utan det blir på något sätt hafsigt mittfältspel på något sätt. Och sen hackar vårt powerplay. De långa anfall vi får så får vi med oss några utvisningar, eller som vi skapar, då får vi med oss några utvisningar och får lite powerplay. De två första powerplayerna är ju inte bra. Sen på tredje tror jag så börjar vi flytta pucken lite halvvettigt och då vet vi att vi har bra kvalitet och så får vi ett bra läge. Och Packe gör ett bra avslut som på något sätt var otroligt viktigt för oss i det läget. Strax före paus. Men, och sen tredje tycker jag också bara mer eller mindre ställningskrig hela vägen. Och sen overtimen som var där, det hände inte jättemycket. Vi får vårt powerplay där och det är 4-3, man är inte supervan vid. Det är svårt att komma till de där riktigt vassa chanserna. Så att, ja, det är kul att vi kan dra längsta strået. Det var ju tvärtom i Örebro senast. Så att jag är jätteglad att vi får med oss en vinst. Vi har mycket som vi kan göra bättre. Men vi har en jäkla bra energi i gruppen och det tar jag med mig. Tar jag med mig till nästa match. Tackar. Har du frågor? Ja, ni satt ett finger i kassan. Berätta om hur du tänkte. Nej, men det är ju en liten magkänsla. Taktiskt drag, han har sett vass ut på frilägen och straffsituationer när vi har tränat. Så det var lite magkänsla att nu drar vi det där. Vi har haft en liten diskussion. Såklart målvaktstränaren är på tå, men det är liksom, det är mitt beslut. Jag förstår ju, Joe gör en jättebra match kan man veta. Joe och Enroth båda är ju riktigt bra i den här matchen. Men min magkänsla sa att Tim passade för att ta de här straffarna. Så får jag stå för det och även om det kan såra någon ibland så man får göra det bästa man kan för att försöka vinna matchen. Vad säger du om Karlqvist, hans målform? Ja, den går inte att klaga på. Han är jättebra, han är ju grym i läget och det har vi sett i många år. Det tror vi alla, vi som har varit i Allsvenskan förut också, han har den kvaliteten. Vi har bra pucktempo också så han får sina lägen och då är han giftig. Så att, och när han fick pilla in första straffen också, men den han utanför så. Nej, men det är väl kul att vi lyckas med det. Ja, tack. Niklas, matchen igen. Joel spelade så mycket för att han har klassig och sådär. Så han spelade ändå sporadiskt med skorstare och fem minuter. Gör det ändå bra när han spelar. Jag tycker inte ens jag behöver kommentera det. Han var ju sjuk i 5 dagar och tränade igår. Ja, det var det. Att det var helt naturligt. Hur går det hårda just när man matchar med de här lagarna? Känns som oftast ut att man ska hett så fysiskt spel. Är det liksom för att det är en historia från förra året som gick kvar? Vad har du syn på det? Jag kan börja, nej det är inte. Det var fysiskt även innan den matchen. Vi har två stora lag som gillar att spela fysiskt, spela på våra styrkor. Det är min uppfattning i alla fall. Så att, sen är det klart det är kul när det blir lite fysik och då blir det lite som känslor och jag tycker att det är fan lite underhållning också. Men
det är ju våra styrkor vi försöker spela på, uppfattar jag i alla fall, som jag kan inte tala för Örebro, men vi försöker göra det och jag upplever att Örebro gör samma sak, så att så det tycker jag inte, utan det har vi gått vidare från. Just Lionens utvisning där som ändå vill kosta på oss, alltså att han tar det. Det är en teknisk situation, ja. Det är ganska svårt där och då. Han gör väl allt vad han kan för att vinna den tekningen. Putta rätt den med handen. Är det för mycket? Va? Är det för mycket? Ja. Ja, är det väl både kanske... Men han är ändå en erfaren spelare. Han vet ju ändå om reglerna liksom. Den blir kossa. Han är också våran liksom, nummer ett i boxen. Så att, ja, nu har han lärt sig det. Nu vet han att han inte ska göra det till nästa år. Nu är det så. Saldo och Wies tänker jag på om du säger något om. Ja, jag tycker båda har sett jäkligt pigga ut. Salle har ju, det är 10,5 månader sedan han har tränat för 5 dagar med laget eller någonting. 6 kanske, så att jag är imponerad att han är med här. Och, alltså, han har också sett fin på frilägen som jag har kört lite grann, så det var kul att han skulle få lägga straff på pucken, hoppar vid synden. Men det är otroligt kul att ha honom tillbaka. Wies såg jäkligt pigg ut tycker jag. Kommer med en pondus och en energi, och båda de två är också två tunga pjäser som hjälper oss att få fast lite puckar och sådär, så att det var bara början det här, men det var väl positivt tycker jag. Vad skönt att de får med att vinna match också, och får det här liksom lagkänslan och den energin man får av publiken här, så det är kul. Tackar. Tackar. Tack.